Hej, jag heter Lotta Sand och jag är verksamhetsansvarig på Travel Education Center. Travel Education Center är den enda skolan i Sverige, yrkeshögskolan i Sverige, där vi bara jobbar med utbildningar som har med möten, event, besöksnäring och turism att göra. Våra lärare, våra ledningsgrupper, våra utbildningsledare, alla har en lång erfarenhet inom branschen och har också ett jättestort nätverk var och en. Och det innebär att när du träffar utbildningsledaren eller du träffar en lärare eller vi är ute på ett studiebesök eller vi gör en studieresa, så varje person du träffar sitter på ett jätteviktigt nätverk. Och det är de jätteglada för att dela med sig av också. Lärande i arbete innebär att man är ute på en arbetsplats och är en del av teamet på den här arbetsplatsen och lär sig yrket. Och jag brukar alltid säga att det är en skillnad. När vi pratar praktik så kanske det är mer att man är på en arbetsplats och tittar på hur jobbet görs. När man är på LIA, lärande i arbete, då är man på en arbetsplats och ser hur arbetet går till och dessutom blir en del av teamet. Och det är det som är så fint med yrkeshögskolan, för det gör också att man blir extremt anställningsbar. Så att de flesta av våra studerande, när de är ute på sin andra LIA, då är de så varma i kläderna och så teoretiskt kunniga och slipade så att de flesta får faktiskt jobb. Och vi brukar ju säga det att 9 av 10 går direkt ut i anställning efter avslutad utbildning. På alla våra utbildningar så är 30% av hela utbildningstiden är LIA eller lärande i arbete. Och på alla våra utbildningar så har vi delat upp LIA-perioden i 2 delar. Den första delen ligger en bit in i utbildningen och syftet med den LIA:n är att du ska lära känna branschen, du ska börja nätverka och du ska också få en bild av hur branschen ser ut och också börja fundera på vad är det jag vill egentligen? För när du går i skolan så får du så väldigt mycket input och du får nya idéer. Så man kan bli lite förvirrad. Det finns så mycket. Vad ska jag välja? Men just första LIA:n är ett jättebra sätt att komma in i branschen, träffa folk och så se lite grann. De här möjligheterna finns. Det här vill jag absolut göra. Det här kanske jag inte är så jätteintresserad utav. Och sen så när man väljer LIA 2 sen så är man noggrann med det och tittar och funderar noga på vad är det jag vill att utbildningen ska leda till. Och så väljer man en LIA-plats som ligger i linje med just den ambitionen som du har med den här utbildningen. Och det är det som också är så fantastiskt, för att då kan du nischa dig på någonting där ditt hjärta slår lite extra som också gör att du blir fantastiskt framgångsrik och får det här åtråvärda jobbet som du ville ha från början när du startade utbildningen. Kanske inte just det du hade tänkt från första början, men det gör ingenting. Utan du hamnar där du vill, och det är det som är det magiska med yrkeshögskolan. För att trivas på Travel Education Center så tror jag att man ska tycka om att inte försvinna i mängden. För att vår skola är inte jättestor, och det tycker jag förstås är vår styrka. Alla studerande får ett utrymme. Beroende på vad man själv vill så kan man ta sitt utrymme där. Man har väldigt mycket kontakt med utbildningsledarna och med lärarna. Så jag tänker att överhuvudtaget för att ge sig in i den här branschen så ska man ju vara utåtriktad, man ska vara entusiastisk, man ska gilla att ha det här klassiska uttrycket många bollar i luften samtidigt. Men framförallt så tror jag att man har en positivitet och ett driv, för det är det den här branschen behöver och det är det också den här branschen efterfrågar.